För det första, stort grattis till ärkegängen 2016. Tack så jättemycket. Det finns bara en spelare som har, nu har du svensk medborgarskap också, men som har ett utländskt medborgarskap som har vunnit det här priset. Vet du vem det är? Väldigt bra fråga, det borde jag ha koll på egentligen. Men, du har spelat med honom. Alltså, jag har spelat med honom till och med. Ja, det var... Jag är lite groggy just nu efter en smäll jag fick idag, men nej, jag har faktiskt ingen koll. Nej, han kommer från Island. Hjalmar Jonsson, såklart. Precis. Hur kan jag missa det? Ha? Vad betyder det här priset för dig? Jag såg att du blev lite rörd ute på planen. Nej, det är klart. Jag får mottaga sådana där hedersamt pris. Det är ju väldigt, väldigt stort. Det är sånt pris som verkligen går rakt in i hjärtat. Jag menar, det betyder att man har berört människor, och så att jag vill ju direkt passa på att tacka till supportklubben Änglarna för det fantastiskt fina priset. Samtidigt är det ett kvitto på att man gör ett bra jobb både på plan och sidan av. Så att jag menar, det är verkligen ett pris och en utmärkelse som jag tar med mig rakt in i hjärtat. Verkligen. Så att, tack så jättemycket för priset. Nu låter det nästan lite som att du har slutat, men hur ser du tillbaka på tiden i Blåvitt och framtiden och sådär? Ja, jag är som viner, det blir bara bättre för varje år som går. Men nej, det är klart, jag alla som känner till mig vet att jag är alltid varit förening i mitt hjärta. Blåvitt följt när jag var liten och har varit ett antal år nu och sett klubben växa också då. När jag var här första gången som ung talang och får vara här nu, så har jag sett hur klubben har vuxit. Menar, det är en fantastisk förening på många sätt. Så att borta bra med hemma bäst, och det känns verkligen så. Sen är det så här, jag menar, allt jobb man gör är ju för klubben och för supportrarna. Det är för er man verkligen sliter där ute på plan. Man vill ju glädjas tillsammans. Så att det är verkligen vi som är föreningen. Så att det som sagt, det är extra stort för min del att få en sån här utmärkelse. Och det är klart, det är mycket känslor som när man blickar tillbaka under åren som har gått. Och mycket, mycket respons man har fått från folket där ute. Så att jag menar, det är väldigt, väldigt tacksam. Och detta ger mig verkligen motivation till att fortsätta. Trots att jag är 32 år nu och 33, så känner jag att jag är hungrig på mycket framöver. Och jag hoppas kunna... Vi får se. Hoppas kunna fullfölja hela min karriär här i Blåvitt innan man lägger skorna på hyllan. Men som sagt, vi får se hur det slutar. Men som jag sa innan, jag alltid trivs jättebra i föreningen. Och jag känner mig verkligen som en ängel, om man säger så. Så att det är... Nej, jag tar mig verkligen det här priset rakt in i hjärtat. Så att, tusen tack för priset. Verkligen. Tack väl och grattis igen. Tack så jättemycket.